har special. Det är ju pandemi i hela världen. Och så därför så tänkte jag lära dig en vals som Kalle Almlöv komponerade för, ja, det kan ha varit på 70-talet skulle jag gissa. Han kallar den för Vals till moder jord. Vals till moder jord. Det är ju precis vad vi behöver. Och ja. Det är en 3 repriser. 2 repriser i A-moll och en i C-dur. Och när det gäller polskor och 3 repriser så brukar det kallas för stor polska. Så att det här är väl en stor vals då. Stor vals av Kalle Almlöv. Vals till moder jord. Jag tänkte säga något mer. Jo, corona. Jag är ju... Min vårdcentral säger att jag är en sån där så kallad riskgrupp. Så jag jobbar hemifrån så mycket som möjligt. Möjligen när värmen kommer att vi kanske kan ha utomhuslektioner. I alla fall för vissa elever. Men det här innebär då att jag får ju lov att spela in material åt mina elever. Så jag kommer att lägga ut nybörjarkurs för gitarr, teorilektioner på piano och nybörjar för fiol har jag redan sedan förut. Och så. Men det blir alltså mycket. Så det här projektet som jag tänkte från början, eller egentligen från början, så var det, började det här med att CD-skivan dog. Alltså jag har ju alltid spelat in till mina elever. Det börjar med kassettband och sen CD-skivor. Och sen när mina elever inte hade en CD-spelare. En del, de här små, de visste inte ens vad en CD-spelare var för någonting. Då fick jag ju lov att hitta ett nytt format och det är det här då. Så att jag måste använda det här mera till mina elever nu än det här projektet som uppstod då efter att jag hade spelat in några låtar till mina, några låtar härifrån södra Dalarna där vi bor då, jag och mina elever. Och ja, sen tyckte jag det var lite roligt så då blev det liksom, ja men jag ska spela in Dalalåtar. Södra Dalarna, östra Dalarna, västra Dalarna, norra Dalarna. Försöka hålla mig där. Nu börjar jag bli sugen på både Hälsingland och Norge och lite sådär. Men det får vi se. Vad det tar vägen. Just nu är det lite i paus. Men den här, Vals till moder jord, den skulle jag vilja spela med mina äldre elever när vi kan träffas igen. Så, tack igen. Då ska vi se om jag kan spela den. Det var väldigt länge sedan. Jag har spelat den några gånger, men det blir ju så när man tar upp en gammal låt. Att man upptäcker, ja men där skulle jag kunna göra så istället. Och där skulle jag kunna ta stråkföringen så istället. Det är jag inte riktigt klar med. Så att om jag spelar den här, om jag skulle öva på den här ett par veckor, då blir det troligen lite annorlunda. Men det här blir dagens version och det spelar egentligen ingen roll för du ska göra din version i alla fall. Vi ska se då. Börjar jag A-moll. Thank you.
sista reprisen. Då går jag upp i tredje läget och då tar jag det här som sikte på något vis. Där har vi A. Alltså ligger E precis rakt över och jag ska dit med andra fingret. Och då siktar jag och så tar jag lite för lågt. Alltså så att man kommer lite underifrån. Så EF, EF, A, C, B, G och så tar jag lös sträng. Och här tar jag lillfingret. Thank you.
slutet där är ju då Fis och A, F och B och så ett C-dur-ackord, G, E, C. Okej, då avslutar vi med att spela den en gång. Dagens version. Spela. Men man måste öva lite grann. Okej, tack för idag.